Hej kära tittare, välkomna till en ny video. Jag har lokaliserat en spännande person här som heter vadå för någonting? Jag heter Anki Hammerin och jag är samordnare här på bryggeriet Tegelbruksskolan, vuxenutbildning vi har här. Mm. Och här har vi då utbildningar för vuxna och rätt så mycket att välja på. Kan du ge en liten bild av vad som finns här i utbildningsväg? Det kan jag göra. Vi har bussförarutbildning som ligger på 25 veckor. Där har vi ingen inne nu. Vi har också bussförare som har språkstöd och då har vi ett sånt gäng här. 30 veckor var den. Och de är ju här och lär sig att köra buss. Det kommer intag senare under året, så den som är sugen att testa så är det bara att gå och försöka sig hit. Mm. Och det är väl lite svårt. Du sa att du är samordnare. Det går väl inte att sammanfatta egentligen vad du gör? Du har så många arbetsuppgifter. Ja, det är ju lite blandat. Jag är ju faktiskt trafiklärare i grund och botten. Ju, så att, det är min bakgrund. Så att igår så var jag i lektionssal. Men annars så är det alltid från att sköta elevkontakterna och se så att alla hittar här i huset och hittar i sina scheman. Så att de får kläder. Ibland är jag ute och åker, ibland är jag ute och åker lastbil, ibland är jag ute och åker buss, åker in till Trafikverket. Beställer prov på Trafikverket och rapporterar YKB, så det är väldigt blandat. Mm. Jag sitter direkt när man kommer in här till oss, och är mottagningskommitté, så att, väldigt blandat. Ja, du är spindeln i nätet får man verkligen säga. Sen är du väldigt känd i Klippan i och med att du jobbar här, men du bor ju i en kommun en bit härifrån. Jag bor i Lomma så jag har en bit att pendla hit var morgon, det stämmer. Mm. Man blir lite nyfiken, vad har du gjort innan du kom till oss? Du har varit ute och jobbat i branschen då? Jag har jobbat som trafiklärare i 20 år och jobbat med utbildning överhuvudtaget innan det också. Ja. Mm. 25 år nästan, men här på Tegelbruksskolan och i Klippan har jag varit i 7 år lite drygt vid det här laget. Mm. Så det är i den här branschen du har väldigt lång praktisk erfarenhet och det känns ju betryggande. Ja, så är det ju. Jag är rätt så van att utbilda, så får vi väl säga. Ja. Van att prata. Ja. Jag valde att prata med Anki för det är du som har kunskapen om utbildningarna här. Och ja, du är bra på att uttrycka dig och jag vill ha med dig här på YouTube-kanalen. Ja. Så kontakta oss och på internet så hittar man ju också mycket information och kontaktuppgifter om någon av de här utbildningarna känns intressanta och relevanta. Är det någonting som vi borde lägga till så här på slutet av videon? Ja, vi kan väl prata om våra ytterligare utbildningar. För vi har ju faktiskt fler än bara bussförare som jag börjar nämna. Mm. Vi har ju lastbilsförare och det är väl det vi har mest av. Det är vår största produkt om man nu får kalla det så. Mm. Då är man här i 40 veckor istället och får förhoppningsvis med sig härifrån lastbil och släpkörkort. Men också med en massa annat med ADR och med truck och arbete på väg och första hjälpen och så här. Så att det är en ganska bred utbildning där man dessutom kan välja till att ta krav. Men den går på 40 veckor. Sen har vi också ett gäng som har språkstöd så då har de 5 veckor till på sig. Men annars så är det samma saker de lär sig. Mm. Som ytterligare här så finns det också på skolan för vuxna att bli tungmekaniker. Maskinteknik. Också en utbildning på 40 veckor där man lär sig att skruva och mecka med lastbilar, maskiner, alltså anläggningsmaskiner. Mm. Ja, mycket praktik, en del av dem som lärlingsutbildning finns. Och sen ska man inte glömma bort att vi har anläggningsförare på 40 veckor. Alltså man lär sig köra hjullastare och grävmaskin och allt kring det som man kan jobba på. Ja, allt ifrån bygget till att bygga vägar bara. Mm. Jag har varit här på studiebesök så jag har sett både utrustningen ni har och era fordon och den trevliga och duktiga personalen. Mm. Det känns som en mycket bra skola det här. Och vi har haft mer med varandra att göra. Vi har haft lite studiedagar gemensamt. Ja, ja. Så jag har fått nya kompisar. Ja, ja. De lärarna som jobbar här också. Ja. Ja. Något mer vi behöver prata om? Nej, det är väl våra fordon vi har här. De är ju hyfsat nya och fina. Det är så. Det är sällan våra elever har synpunkter på den delen. Så att det får vi väl nog säga. Mm. Det är så annars så är det väl kanske det hela. Ja. Så alla jag har pratat med, och jag har ju bott i Klippan väldigt länge dessutom, är väldigt positivt inställda till skolan och det arbete som bedrivs här. Och jag är glad att jag nu får ännu mer kunskap och insikter om vad som försiggår i de här lokalerna och
när ni kör omkring med era fordon och så vidare. Så att, och det här är yrken där det behövs folk. Det är väl inte så svårt att hitta jobb när man väl har gått igenom en sån här utbildning? Nej, det är det inte. Det är ett väldigt tryck i branschen, både på lastbilsidan och på bussidan. Och alla våra elever, de är ju ute på praktik på APL. Och det är ju alltid så att de, ja, vill ni jobba här, vill ni jobba här? Så att det finns ett väldigt behov i båda branscherna och ett väldigt tryck. Så absolut är det framtid. Mm. Det skrivs ju ibland om att man saknar så och så många lastbilsförare, och det skrivs att man saknar så och så många bussförare. Så att absolut så är det gyllene arbetsmarknad i detta. Ja. Anki vet vad han pratar om, och det var därför jag ville ha med dig. Ja. Tack så mycket Anki för att du ville medverka. Tack. Och tack till er som tittar. Jag har rätt mycket på gång nu, så håll koll på kanalen, för det kommer nu rätt så tätt fler filmer, förmodligen både med kollegor och med elever som går på vuxenutbildningen i Klippan. Tack så mycket. Ha det gott till dig Anki och till er som tittar. Vi ses och hörs. Hej då!